talking, your team bluff it. My squad, we all dream crush it. We ain't rushing, no discussion. All I know is us made for this. Paid for this, yeah, slain for this. Been down and I'ma get it right. Get on sight like... Jaha, då har vi kommit till Vilma Johansson. Jajamän. Precis, och du har sällskap med dig idag. Japp, prins Charles är med. Jaha, det är så han heter. Japp, mops, 9 månader. Och han verkar ju väldigt snäll och tyst. Ja, det är min hund. Jaha, vi ska prata lite grann med dig och för att få reda på vad du är för en. Och jag tänkte börja med att du berättar lite grann om din bakgrund. Ja, Vilma Johansson heter jag, 35 år gammal, kommer ursprungligen från Örebro. Arbetar som brottsutredare idag. Har tidigare arbetat inom kriminalvården på anstalt i 4 års tid. Ja, och nu sa du lite grann om vad du jobbar med. Ja, precis. Jag arbetar ju då som brottsutredare här i Nyköping hos polisen. Inriktad på barn. En del. Så jag håller barnförhör. Barnförhörsledare. Ja. Har du familj? Jajamän, det har jag. Jag har en särbo. Eller partner. Daniel heter han. Jag har en 15-årig son. Hör du, sitt ner. Och sen en liten bångstyrig hund. Och en liten bångstyrig hund. Prins Charles också. Det är som mitt barn med. Ja, precis. Ja. Det blir ju gärna där. Ja. Sen har jag 2 stycken bonusbarn på 5 år och 9 år och 2 katter. Där ser man. Just det, en hund till också. En schäfer, en polishund faktiskt. Jaha, japp. Hur kan man ha en sån? Nej, men det är min pojkvän som är hundförare på polisen. Ah. Mm. Så vi både jobbar ihop och umgås privat. Och vad gör du på fritiden då? Fritiden går åt till, ja, till politiken, som jag tycker är jätterolig. Sen är det ju, ja, det är mycket djur, så att resten av tiden går till djuren. Håller du på med, du håller inte på att jaga och sånt där då? Nej. Det har jag inte, jag har inte tålamod till det. Då ska man ju liksom sitta och vänta på någonting hur länge som helst, och det är inte min grej. Okej. Vad gör dig upprörd? Ja, men det är jättemycket grejer. Det är väl, ja, sånt här klassiskt som orättvisor. Men jag kommer inte på någonting speciellt sådär som gör mig upprörd. Jag blir väl upprörd över lite allt möjligt. Inget specifikt sådär. Det är som man till man, som de flesta gör. Ja, precis. Man ska svara något diplomatiskt här nu, men jag vet faktiskt inte. Nej, det är ingenting särskilt i alla fall. Nej. Du kom ju från Örebro från början, sa du. Och sen hamnade du i Nyköping. Hur gick det till? Jag träffade min dåvarande partner på en Ålandskryssning, gamla klassiska. Och efter några år så flyttade jag hit till Nyköping. Så jag har bott där sedan 2012. Men när du bodde i Örebro, jobbade du som polis där också? Eller? Nej, på utbildningen av mig. Så när jag tog examen på universitetet, då flyttade jag hit. Det var samma år. Okej. Okay. För en hel del människor tror jag att Örebro förknippas ofta med den här debatten som var med Peter Springare. Ja. Och du har ju lite erfarenhet från Örebro där. Hur är Örebro idag? Vet alltså jag, nu är ju ett tag sedan som jag verkligen vistades ordentligt så där i Örebro. Så jag kan inte svara riktigt på det. Jag är ju uppväxt i Vivalla, som är ett utanförskapsområde, som är ett av Sveriges värsta områden nu. Så att det, ja, och när jag bodde där var det fint. Det var bra att bo i Vivalla, och där är det ju inte längre. Så att det är ju en stad, det har ju skenat åt fel håll även där, precis som här i Nyköping. Du är ju med i Sverigedemokraterna. Jajamän. Vad var det som fick dig att gå med där? Jag gick med i Sverigedemokraterna nu i... Ja, nu ska vi se. Det var i slutet på förra året, tror jag. Men jag har alltid sympatiserat med Sverigedemokraterna. Jag ville väl helt enkelt engagera mig politiskt. Och då valde jag att gå med. Men annars är ju Sverigedemokraterna de som stämmer bäst in på det jag står för idag. Och då har det ju främst varit det klassiska. Migrationspolitiken.
Jag kände helt enkelt att jag var tvungen att börja engagera mig politiskt. Jag tyckte alldeles för mycket, gjorde alldeles för lite. Och Sverigedemokraterna är det som stämmer mest in på det. På vad jag står för politiskt, helt enkelt. Det är lite grann när många beskriver det ju som så som har blivit sverigedemokrat, att de har gått med knuten näve i fickan lite grann. Ja. Och sen så tar man ett beslut till sist och känner att nej, men jag måste bidra med någonting. Ja. Ja, det var likadant för dig. Jajamän, så var det. Och sen så tycker jag någonstans att jag ändå, ja, men jag är en liten, om man får säga det själv, lite sprudlande människa. Och det är slöseri med min tid. Att inte göra någonting. Helt precis, tid och resurser i form av energiresurser. Och det kan ju jag då vidimera att det är så. Jag har inte känt det så jättelänge, men jag har känt det ett tag här nu. Och det får jag lov att säga. Jag har aldrig någonsin sett dig när inte mungipen har varit högt upp. Nej. Ja, vad skönt att du säger det. Allt är glad. Ja. Tycker du att du blir behandlad som vem som helst bara för att du är sverigedemokrat? Eller känner du att du blir... Jag är inte mobbad, behöver jag inte uttrycka så, men alltså att folk ger dig pikar eller så? Nej, alltså jag har inte märkt av någonting så där speciellt. Sen är ju inte jag en person som riktigt bryr mig så jättemycket om vad andra tycker om mina åsikter. Nej, jag har inte fått någonting speciellt. Nej, ja, vad bra. Vad är dina viktigaste frågor som du brinner för i Nyköping? Ja, men det är mina allra viktigaste frågor, det är nog... Ja, men jag känner mig inte trygg i Nyköping längre. Jag upplever att staden har tagits över lite grann av att det driver runt gäng. Med, ja, det är mycket ungdomsgäng. Det är en hel del ungdomsrån. Det är rena överfall med våld. Ja, men det är väl där. Någonstans är det där någonting vi behöver komma till bukt med. För att det har bara blivit värre och värre med åren. Helt enkelt. Jag kommer ihåg som gammal Nyköpingsbo då, att för 20 år sedan, ja, men då var det ju ingenting sånt. Utan då kunde ju en tjej gå hem från krogen klockan 2 på natten utan problem. Det är väl inte många som törs idag, tror jag. Nej, det tror jag inte. Nej. Och verkligen inte det. Ja, men det finns ju vissa områden, tänker jag. Speciellt, nu har det varit mycket på Öster sista tiden. Där det känns rätt otryggt. Det är liksom, jag menar, ta Anna Lindsberg till exempel. Det är rätt mörkt där nere och det hänger ungdomsgäng och utanför filmkedjan. Att man drar sig för att gå vissa vägar. Och då tycker jag att det har gått för långt, helt enkelt. Men vet du vad? Jag tror att vi har gått igenom allting här nu. Jaha. Om det inte är så att du känner dig sugen på att prata om någonting annat. Nej, det tycker jag inte. Ingenting jag kommer på. Har inte du några fler frågor? Du kanske har någon så här, det här vill jag veta. Fan, nu är det ju du som intervjuar mig. Det var men jag menar, du har ju chansen. Du har ju chansen. Ja, det är ju inte varje dag man får ha mig framför kameran. Nej, det har jag inte tänkt på. Utan, men vi har väl tagit de intressanta frågorna. Och sen har vi ju, man kan ju diskutera mycket i Nyköping, bra och dåligt. Och man kan väl säga så här också. Och det var väl en av anledningarna att du valde att flytta hit. Det var väl ändå att du tyckte att det var en ganska schysst och bra stad. Absolut, det tyckte jag. För det är det ju. Ja, och något annat jag ville, en annan fråga jag brinner för, det är ju faktiskt skolpolitiken. Jag tycker att det har gått alldeles för långt när vi har högstadieskolor där det går ett visst antal, vilket är en liten del elever, som inte kan bete sig. Som har en problematik som går ut över många andra elever som det absolut inte ska behöva drabba. Där har vi i vuxenvärlden, vi har helt tappat greppet om det där. Ja, och det har ju varit, särskilt med våra nya skola, Alfa-skolan, så har det ju varit mycket skriverier om just det där. Och man har bytt ut väldigt många lärare och rektorer och så vidare. Så allt har inte varit bra där, så är det ju. Mm. Och ja, jag har ingen aning om hur man kommer till rätta med sånt. Så nej, det är svårt. Har väl inte du något svar på heller? Nej, det är svårt. Jag tänker att det är svårt när vi har lärare som... lärare och andra pedagoger på skolor som idag är rädda för att sätta sig upp mot eleverna, för att sätta gränser och säga ifrån. Då har det gått långt. Och det där är någonting vi behöver komma till bukt med, helt enkelt. Vad bra då, Vilma. Ja. då får vi avsluta den här intervjun med dig nu. Och nu vet vi betydligt mer om dig. Ja, visst. Ja. Det gör vi. Jättekul. Ja. Tack så mycket. Tack själv. Ska vi säga hej då, Charles. Bye bye. We'll be right back.
I'ma get it right. Then I'll fight like.